Nu kör jag. Vi Nu ska vi ha en session med ganska många talare. Ni ska inleda lite längre och sen kommer det tre kortare. Ska vi se om vi klarar att hålla tempo i det här. Men vi börjar med Andreas Sandlund, webbutvecklare, och Filippa Bolin, kommunikatör på Västarvet. Välkomna. Tack. Och vi ska berätta för er om Prisma Västra Götaland, som är en webbplats för människor, berättelser och platser. Och det handlar alltså om samhällsutvecklingen i Västsverige under industrialismen. Urbanisering, välstånd, tillväxt, kommunikationer, 8 timmars arbetsdag, glassen, 88. I stort och smått är mycket av det vi har idag en effekt av industrialiseringen. Och det har varit en dramatisk samhällsomvandling. Vårt län, Västra Götaland, växte och blev en viktig industriregion och är det fortfarande i och för sig. Till den början så reagerade, när det tog fart så reagerade hembygdsrörelsen framför allt med att börja dokumentera det samhälle som då var på väg bort, jordbrukssamhället. Och tack vare dem så har vi idag betydande kunskap om den tiden. Vi har också, de hjälpte till då att synliggöra vad som hände. Och då är frågan om vi är mitt inne i en ny sån här omvälvande samhällsförändring. Och om vi på liknande sätt som andra före oss kan bidra till att sätta vår egen tid i perspektiv och också kanske hjälpa till att förstå vart vi är på väg. Vi tror det, och därför har vi skapat Prisma för att ge sammanhang och perspektiv, men också bjuda på insikter och kanske skapa diskussion om de här frågorna. Hur ser det ut idag? Hur har det blivit så här och hur vill vi att det ska bli? Man kanske kan se Prisma som en modern hembygdsgård, fast i storformat och regionövergripande. Och då är frågan, hur ska man lyckas med det här då? Hur ska vi lyckas med att gestalta 150 år av livsöden, industrihistoria och samhällsutveckling på ett samma ställe? Ja, vi behöver naturligtvis vara många som hjälps åt. Och det är vi ju, för bakom Prisma så står Industrimuseum Västra Götaland, och det är ett ganska unikt samarbete på så sätt att det är många aktörer, det är ett nätverk. Och tillsammans så är tanken då att vi ska berätta inte bara industrihistorien, fabriken och de tunga fysiska grejerna, utan hela samhällsomvandlingen. Och det är flera hundra representanter från ideella, kommunala och regionala organisationer som samarbetar. Organisationen ser ut så här. Vi har en grupp med kärnaktörer där större institutioner som vår egen Västarvet ingår, Innovatum och Göteborgs stads kulturförvaltning och så. Men sen också NAV här står till exempel för arbetslivsmuseerna i väst, och de i sin tur organiserar ju ett dryga hundratal, liksom Hembygd Väst också har många medlemsföreningar. Och dessutom så har vi utanför detta kärnarbete då, samverkanspartners. Det kan vara privata aktörer, andra stiftelser, museum, kommuner. Och så småningom är tanken också att vi ska vända oss utåt till den breda allmänheten. Och självklart är Prisma bara ett av många industrihistoriska forum. Men ett som vi tror på ett unikt sätt kan samla och länka ihop olika kompetenser och olika typer av berättelser som behövs för att göra Prisma riktigt bra. Kärnaktörerna har, för att ha en startpunkt någonstans, också på politikens uppdrag, valt att börja med några såna här stora samhällsomvälvande processer och ha det som tema, regionövergripande tema. För förhoppningen är ju återigen då att Prisma ska vara relevant för samhällsutvecklingen idag och kunna ge kulturarbetsperspektiv på samhällsbyggandet.
Och det här är de teman då som vi har valt ut inledningsvis. Stad, land, miljö, energi, bilismen och globaliseringen. De är ju inte små i sig, utan men någonstans som startpunkter då. Och för att varje pusselbit är så viktig för att berätta hela den här historien, hela den här tidsperioden under 150 år i hela länet, så har vi skapat Prisma för att det ska vara så öppet och tillgängligt som möjligt. Och det är inte fråga om ett nytt arkiv här, utan vi är ute efter att få in berättelser, kvalitativa berättelser om vad som har hänt under den här tiden. Här till exempel så har vi en bild från en av utställningarna som redan finns i Prisma. Det är några arbetare på verkstadsindustrin Noab i Trollhättan. Och man kan tänka sig att de står där och kuckelurar. De kan kuckelura om till exempel Trollhättans glass, att deras Noabs plåtverkstad precis har fått en av deras verkstäder i alla fall har faktiskt fått namnge 88 glassen. Och då kan man alltså koppla de här historierna till varandra. Ja, det är sant alltså. Då kan man koppla de här berättelserna till varandra i Prisma. Sen kan man också, om man har tyngre material kopplat till det, alltså om man har mer faktabemängt material kopplat till det, eller sin egna sajter eller vad man nu vill. Men i Prisma så är det berättelsen som står i fokus. Det ska vara ganska lättillgängligt för alla. Sen vill vi också länka ut i verkligheten och bidra till att människor inspireras att faktiskt åka ut och titta på industrihistoriska besöksmål och miljöer runt om i regionen. Och vi kommer också att kunna ta in information om olika evenemang som sker där ute. Och dessutom kan vi lyfta upp material som berör aktuella händelser. Till exempel om man nu river gasklockan här i Göteborg, så kan vi lyfta fram det materialet och berätta vilken monumental roll den konstruktionen har spelat i göteborgarnas energiförsörjning historiskt. Och sammanfattningsvis då, så är målen med Prisma Västra Götaland att skapa demokrati och ökad delaktighet i samhällsutvecklingen. Förstås sprida kunskap kring industrisamhället och erbjuda det här verktyget för att många ska kunna bidra till den sammanlagda berättelsen. Och som jag nyss nämnde, öka antalet besökare till industrihistoriska besöksmål. Med dig, Andreas, ja. Ska du få ta över den här tekniska filen här och berätta om det. Ja, precis. Jag inte försöka att misslyckas. Jag ska alltså ge en lite mer teknisk bakgrund till Prisma-plattformen, utan att för den del bli så teknisk som ni inte förstår vad jag pratar om. Jag försöker hålla det på någon slags stålig nivå. Grunden i Prisma Västra Götaland, vi har inte byggt det från grunden själva, utan det bygger på ett open source-verktyg som heter Omeka. Jag vet att det har nämnts tidigare idag. Och det är ett väldigt smidigt verktyg. Det är används av många museer och institutioner världen över. Det är också utvecklat av ett museum med fokus på samlingar och utställningar. Vi modifierar ganska mycket uppe på det för att nå dit vi vill. Men man sparar ju väldigt mycket tid och huvudbry på att bygga på någonting ganska beprövat från början. Prisma i sig består av två delar. Det är dels ett verktyg där man skapar sina berättelser, som vi kallar det, och en webbplats dit besökare kommer för att ta del och uppleva de här berättelserna. Och när vi jobbar så har vi haft som ett väldigt centralt mål är att det ska vara så lätt att förstå verktyget som möjligt. Man ska inte behöva ha några tekniska specialkunskaper för att kunna berätta och nå ut med sina berättelser. Så tanken är ju att
en tyngre institution som säg Stadsmuseet här i Göteborg ska kunna använda det lika väl som en liten förening någonstans i regionen. Det ska inte styras av vilka medel man har egentligen. Och när vi pratar innehåll i Prisma så pratar vi om två delar. Dels själva berättelsen, men också föremål, eller som vi kallar det Prisma, objekt. Som man använder för att förstärka sin berättelse och kanske ge den ett större djup eller kunna fokusera på vissa delar av den. Och det här innehållet då kan man antingen manuellt ladda upp direkt i Prisma, som nog säkert fallet kan bli med många små föreningar. Men vi kan också ta in redan befintlig samlingsdata, till exempel från K-samsök. Och en annan grej med det här materialet som man laddar upp, det är att det är fritt att använda för alla andra alla andra som jobbar med Prisma. Så skapar man sina föremål eller objekt i Prisma för sin berättelse, så kan också andra användare använda de föremålen i sina egna berättelser på det sätt och finner lämpligt, helt enkelt. Och vi erbjuder också ett antal verktyg för att göra det enkelt att visualisera informationen på ett spännande och engagerande sätt. Och det kan vara allt från att vi stödjer så många format som vi kan, och då är de vanligaste är ju bilder, filmer, ljudklipp och så vidare. Men det kan också handla om verktyg för att presentera sin information på olika sätt. Sin enklaste form, bildspel eller gallerier och så vidare. Och kanske lite mer avancerade saker som tidslinjer eller jämförande verktyg. Där man kan jämföra till exempel gamla nya bilder med varandra och så vidare. Och ett annat stort fokus är ju att återvända till det gamla. Vi ska återanvända redan befintligt material. Och då pratar jag öppen data. Och exempel på det då är att Prisma använder ett antal API:er, och det är ju fikonspråk för kopplingar egentligen då, tekniska kopplingar för att vi ska kunna hämta information från andra mer specialiserade källor. Och ett exempel på det som finns i Prisma redan idag är ju då att vi har 150 arbetslivsmuseer. Den informationen kommer från Basetool. Basetool är Turistrådet Västsveriges stora databas för besöksmål. Och därifrån hämtar vi bland annat information om öppentider, var museet ligger, vilka typer av aktiviteter de erbjuder och så. Och sen kan man väldigt lätt koppla det till sina berättelser då. För tanken är att väcker du ett intresse i Prisma genom en berättelse, så ska du självklart också inte behöva bli stående om du nu skulle besöka platsen i fråga. Det ska vara väldigt lätt att hitta den informationen för att ta sig vidare. Vi har också exempel på 250 speciellt utvalda industrihistoriska platser. De hämtas via K-samsök då, som är en stor samlingsdatabas dit många museer och institutioner i Sverige delar med sig av sin samlingsdata. Och den här är fullt sökbar i Prisma, så att man kan väldigt enkelt söka upp saker och sen plocka in dem i Prisma för att använda som föremål i sina egna berättelser. Sen kan det vara så att man är en liten förening som absolut inte har stora databassystem som Primus eller så för att man hanterar sina samlingar i. Det kanske har blivit så att man har slängt upp sitt bildmaterial på Flickr eller Instagram eller någon annan bildtjänst. Då har vi också den typen av kopplingar, och det sker också en utveckling där för att koppla in flera beroende på behov, för att kunna plocka in då sitt bildmaterial den vägen in i Prisma. Och när man väl har sitt material inne, då kan man välja att använda det som det är i sina berättelser. Alternativt kan man lägga ett extra lager av, egentligen bearbeta det mer redaktionellt och lägga det ovanpå objektet och sen använda det i sina berättelser. Nu har jag pratat om verktyget. Nu ska jag prata lite om det en besökare egentligen upplever när man besöker Prisma. Och
på, så att säga, på framsidan så har vi jobbat ganska mycket med tre centrala koncept, och det är platser, relationer och tid. Och speciellt platser och tid visualiseras väldigt mycket eller väldigt starkt genom att vi använder oss av en tämligen interaktiv karta. Jag kommer att prata lite mer om. Vi har också en traditionell navigering som är kanske mer van vid på hemsidor, där man kan upptäcka berättelser och utställningar genom olika typer av filtrering. Man kan också använda sig av fritextsökning för att söka på allting som finns i Prisma och den vägen få ingångar i material som förhoppningsvis leder vidare till nya upptäckter. Men just den här interaktiva kartan, den består egentligen av en karta i tre detaljnivåer, där man har den mest övergripande detaljnivån som fokuserar på hela Västra Götaland. Och där har vi också den övergripande berättelsen över hela Västra Götalands utveckling under den här 150-årsperioden. Sen kan man ta sig ner djupare in, oftast ner, man kan dyka ner en ort, så att man dyker ner Trollhättan. Då ändras vyn till viss del, att man får upp en tredimensionell karta där man också får in byggnadsinformation i form av enkla byggnader för att skapa dels en orienteringshjälp, och en tanken är att man ska också leta sig fram i den här miniatyrstaden och utforska det som finns i form av berättelser där. Och sen kan man också i den tredje nivån kan man klicka på, säg, en specifik byggnad. Det skulle kunna vara den här plåtverkstaden på Noab, som är uppkallad efter 88. Nej. Ja. Glass, det är inte min starka sida. Ja, men då kan man dyka ner ända ner där, och då kan man säga att kartan transformeras till ett litet diorama. Diorama, precis. Det är ett tidsskåp där man också kan få en bild över hur det ser ut på den platsen rent grafiskt, samtidigt som man får berättelserna kopplade dit, kanske de personer som verkade under tiden. Och där har man också i hela kartbilden, oavsett vilken nivå man befinner sig på, så kan man hela tiden röra sig fram och tillbaka i tiden med hjälp av en tidsaxel. Så man kan också se en plats förändring över tid, från att den kanske tillkom runt 1860 för att det var ett sågverk som byggdes vid en å, som ser att det sen utvecklats till någonting annat, att det som samhällsutvecklingen också rör sig framåt. Simonsland till exempel i Borås är ett bra exempel på det, som började som textilindustrierna där, men som nu omvandlas till kunskapscenter nu med Textile Fashion Center och Textilmuseet. Vi har ju valt att fokusera just på industrihistorien i och med Prisma. Plattformen som sådan är inte begränsad till det, utan det är bara en tematik vi har valt. Det går absolut jättebra att inrikta sig på någonting helt annat i det här systemet. Det var de två digitala benen. Sen finns ett tredje ben, ett köttben, som består av människor. Och det är en redaktion. När redaktionen har en stödjande roll gentemot de användare då som skapar berättelser i Prisma. Och den har även en granskande roll. Dels för att se till att det material som skapas och kommer upp inte bryter mot uppenbara lagar och så vidare, men också där att hjälpa till med att stötta och strukturera sina berättelser, helt enkelt. Redaktionen ansvarar också för utveckling av ny teknik och funktionalitet, eftersom det här är en ständigt pågående utvecklingsprocess. Och det finns också en separat sajt med manualer och videoguider och annat typ av redaktionellt material som ska då stödja de som jobbar med verktyget. Och nu tänkte vi ta lite några ord från Karina också. Precis, som är byggnadsantikvarie på Västarvet. Och du har jobbat en del med Prisma från början. Just det. Ja, vad skulle du säga är de uppenbara fördelarna med det här? Ska jag sammanfatta det, tänker du? Ja, kort. Kort. En minut har du. Ja, en minut. Nej, men det finns ju, Prisma har ju enorma möjligheter. Så är det ju definitivt. Det finns jättemycket att säga. Men som exempel så tänker jag på hembygdsföreningar och kommunala museer och arbetslivsmuseer. Jag sätter verkligen stort hopp till att
vi får med dem i det här, för att alla som har jobbat med hembygdsmuseer och så vidare, hembygdsföreningar, vet ju att de sitter inne på enorma mängder fantastisk kunskap och klokskap som verkligen skulle behöva göras tillgänglig till allmänheten. Så det hoppas jag på. Och sen så i mitt yrke till exempel, om man tar sådana här exemplet här, som är från en utställning som är inlagd, som jag vet inte om ni ser vad det står. Det står "Länge leve rysskranen". Och det är en kran som står i Trollhättan som står kvar sedan 20-talet. Då företaget Nohab fick en jätteorder, en rysk order på 1000 lok. Och Västarvet fick i uppdrag att göra en, jag tror det var en vårdplan för den här, där man har bestämt att man ska bevara den här kranen. Och det här är ett exempel på hur man liksom kan koppla ihop ett aktuellt skeende, ett bevarande som sker nu, där kommunen tar ett ansvar för den här kranen, och så länkar vi det till historien. Så det är ett väldigt bra ställe där man kan koppla ihop aktuella skeenden med historia, och även med hjälp av detta blicka framåt. Jag har personligen tänkt att jag ska göra en utställning som är kopplad till en annan utställning som jag håller på med just nu. Jag har jobbat med ett forskningsprojekt som heter 40 år senare, där vi har tittat på hur bebyggelsen har förändrats de senaste 40 åren på 4 platser i länet. Och det här projektet har resulterat i utställningar som står ute i stan. Förra året stod den i Ulricehamn, i år blir det i Vänersborg. Och då känns det självklart för mig att ytterligare tillgängliggöra det här materialet på webben och kunna koppla extra material till den här utställningen, och naturligtvis ge människor möjligheten att kommentera och ytterligare bidra med material till den här utställningen. Så det är bara några exempel på vad man kan göra, tänker jag. Jättebra. Ja, precis. Det hoppas jag. Fantastiskt. Det är helt... Ja, var vi nästa klara? Vi har en liten bit kvar. Och precis, vi har ju också dessutom använt oss av, vi har haft 4 workshops som vi har kört under våren här i regionen, där bland annat du har varit med. Där vi har jobbat väldigt praktiskt med att deltagare får lära sig verktyget, de får testa och lägga in information, och de får i slutändan också använda eget material för att påbörja sina berättelser eller utställningar, så att de kan fortsätta med det när de går därifrån. Och vi kommer även att nu i april och maj ha speciella arbetsdagar där man kan återkoppla med de deltagarna då. De kan fortsätta bygga, vi kan ha lite diskussioner om vad de har stött på för problem och så vidare, och om de behöver extra hjälp framöver. Ja, och vi lanserar slutet av maj helt enkelt. Och om det här är någonting som låter intressant, eller om ni till och med själva har en berättelse eller känner någon som fasen, det där ska ju in i Prisma, så är det prismavg.se som är stället ni går till för att hitta mer information om hur ni går tillväga med att bli en del av det industrihistoriska kulturarvet. Det var väl allt från oss, va? Ja, tack. Tack så jättemycket. Några frågor ska vi väl hinna med. Jag skulle vilja veta mer om det här samarbetet. Alltså de här, ja, ni pratade om en kärngrupp och sådär. Lite hur det är mer konkret. Hur mycket människor från kulturförvaltningen i Göteborgs stad är engagerade i det här? Hur många är det som liksom levererar? Hur känns det? Hur mycket uppståndelse har ni haft på workshops? Och... Ja. Det får bli du, Carina, svara ja. På detta. Ja, jag har ändå varit med lite tack länge. Go crazy. Ja. Det har varit lite olika. Alltså det bottnar ju i ett samarbete mellan de här aktörerna. Det är det som är grunden. Och det har väl inte varit jättemånga som har jobbat med detta från början, men det blir ju hela tiden fler och fler. Och i och med att vi har haft de här workshopparna så blir det definitivt fler och fler.
så är det ju. Så att det växer sakta men säkert, kan man säga. Ja, men anledningen till frågan är att vi har flera tillfällen kommit tillbaka till under konferensen om det här, hur viktigt det är med samarbeten och partnerskap och sådär. Men då vill man ju liksom komma åt, men hur kommer vi till själva? För det här är ju ett väldigt fint, bra paraplybygge, men hur får vi liksom konkret igång intresset och fylla på det här verktyget då? Man kan säga att en sak som jag inte nämnde på den här sliden, det var ju att det här är ju något som har fått projektmedel till en början, men det finns ju en överenskommelse här bland kärnaktörerna om att det är bara början på ett långsiktigt arbete. Så man har tagit sagt att det här är ett ska vi ta ansvar för. Och så tänkte jag också fråga, jag har en fråga där, jag kan spara min. Varsågod. Tack, det var den frågan jag ville ställa. Bra, Paul. Frågan handlade om målgrupp. Vad har ni för målgrupp och har ni jobbat med målgrupper i framtaget av verktyget eller av webbplatsen? Mm. Jag kan svara på fråga nummer två där i alla fall. Precis, undvika frågan nummer ett. Vi har ju använt, det har inte varit det optimala sättet att jobba på ett sätt, men det har vissa fördelar också att vi jobbar parallellt iterativt med ett utvecklingsarbete främst av verktyget då, tillsammans med de som ska bygga eller skapa sina berättelser. Och det är ett arbete som fortfarande pågår och kommer att pågå antagligen till dagen innan, så att säga. Så det har ju varit, det har varit väldigt bra på ett sätt. I och med att också vi har använt ett befintligt verktyg från början, så har vi ju behövt anpassa oss lite efter hur den strukturen ser ut. Sen när det gäller själva det som är framsidan, där har vi väl haft viss input från olika källor, så att säga, utan att göra några egentligen riktiga målgruppsundersökningar. Så för just målgruppsmässigt, så ja, där kan inte jag uttala mig så mycket kanske om hur det ser ut. Nej, men det är ju, alltså kärnaktören är också en målgrupp, kan man säga. Det är våra egna verksamheter, vad sa du? Ja. Ja. Så de kommer i flera lager, så att säga. Men till en början, men nu så har vi framförallt jobbat mot de som ingår här. Så mer av ett liksom internt fokus än ett användar, alltså ett publikt, mer av ett publikt. Inledningsvis så, ja. Men sen är ju tanken att fler ska komma med, naturligtvis, alltså att det ska vara tillgängligt för alla. Ja, precis. Vi vill nå brett, så är det ju. Kanske kommer lite publikundersökningar då? Ja, nej, men det ligger i pipen. Ja, absolut. Ja. En fråga till Andreas. Vad har du för krav på kvaliteten på bilder och sånt som folk laddar upp? Ja. Frågan var till Andreas om vilka krav som finns på kvalitet vad gäller bilder och liknande. Vi har ju inte det man laddar upp, så att säga. När du laddar upp en bild då, för enkelt för det, så görs ju den om i plattformen till det görs tre derivat eller tre kopior av bilden. Och de är ganska lågupplösta alla tre. Jag tror den högsta vi använder där är runt 900 pixlar, antingen bredd eller höjd. Sen sparas ju alltid originalbilden för att om en besökare verkligen vill kunna, så att säga, djupdyka i detaljer, om man har en ganska bra upplösning, så finns alltid den möjligheten också. Så egentligen ska man väl säga då att ja, en bild måste väl åtminstone vara 900 pixlar åt något håll för att den ska åtminstone hålla minsta möjliga kvalitet, så att säga. Följdfråga på det. Har man tillgång då på nätet till den här antagligen 4-5 000 pixlars bilden, eller är det någonting som ni håller på? Kommer det finnas tillgång till de allra mest högupplösta bilderna? Ja, om du tänker på att alltså, om det är material som du själv har delat med dig av via Prisma, så är det ju självklart ingenting som vi lägger vantarna på, så, utan den finns ju alltid tillgänglig, och den finns ju definitivt alltid tillgänglig för
dels för de andra användarna av Prisma. Och i och med att allting bygger på att det ska vara någon typ av CC-licens på det, så ska det ju kunna återanvändas. Det är det du menar. En sista fråga. Ja. Kan man inte sätta den licensen redan innan folk laddar hem då, laddar upp grejer, så jo, man slipper de här människorna som ska ha 2000 spänn för att de, för att man ska få titta på bilden? Licensfrågan var, ja, kom det här. Precis. Och det är ju från vår synvinkel, så vill jag gärna se att när man laddar upp eget material så kommer det också finnas att man ingår ett användaravtal där man också måste garantera att man har rättigheter till de bilderna man laddar upp, eller att de, ja, går under en licens som tillåter att den vidare distribueras. Plockar man in material från samlingskällor så är ju det så att säga redan kirrat, exempel K-samsök. Så det är ju absolut, vår strävan är ju att allting ska vara så öppet som möjligt. Tack så mycket. Applåd. Tack.